Nej, kaklet spricker inte om man gör rätt. Nu ska Lasse visa hur man borrar. Hur är det då när du ska borra i kakel och klinkers? Ja, det skiljer sig inte så mycket, men en del faktiskt. Därför att klinkers är mycket hårdare än vad kakel är. Kakel ska sitta på väggen, det gör det nytta. Om du lägger kakel på golvet utav misstag och knallar på det lite grann, så kommer det att spricka. Så enkelt är det. Men proceduren med att borra i det skiljer sig inte åt mer än i tid då, att du får hålla på lite längre med själva klinkersen. Den här plattan, det är en kakelplatta. Jag tänkte visa lite grann hur borren uppför sig i materialet. Vi börjar med den här eminenta kakelborren och ser hur den vill gå igenom. Kör på tvåans växel, inte för fort. Fungerar ju alldeles utmärkt. Om jag nu ska ha större hål som jag ska borra, kanske jag rör genomgångar, jag ska fräsa upp för elektricitet och sådana saker. Ja, det finns ju naturligtvis den här typen av borrar. Den har inget centrum, utan den har då alltså bara den här kanten. Och det betyder att det kan vara svårt att få den där jag vill ha den. Då har jag det här hjälpmedlet som är då en sugpropp, och sen är det inställningen för själva borrens plats. Om jag då har centrum här, då andas jag lite grann på den där, trycker dit den och så sitter den på plats. Borren placeras lätt i hålet så. Och så har jag då en ställning som håller den på plats. Vi ska kolla hur det funkar i praktiken också. Och så kör inte för fort. Det är alltid den yttersta ytan på kaklet som är hårdast. När du kommer ner en bit, då blir det mjukare. Så där. Då är vi igenom. Och har man någonting som håller fast den här, så är det ju alldeles utmärkt. Då ska man använda magen som jag gjorde. Här har vi biten. Vi tar bort den här. Och ser att hålet är perfekt i sin rundning. Det finns ytterligare en typ av borr som vi kan använda. Den här, ja, det ser ut som en indianpil, men det är det inte, utan det här är en typ av kakelborr. Och den här kan du alltså bara använda på mjuka material, det vill säga kakelplattor. Och här ska du också köra sakta. Det är inget fel att handborra här. Här ska du vara riktigt långsam. Jag visar lite grann så ska ni se hur det funkar. Nu är den här alltså igenom, och sen beror det ju på hur stort jag vill ha hålet. Den här, den klarar ändå upp till 73 mm ända ut i kanten. Då kan jag ju då välja på hur stort jag vill ha det och anpassa det på det viset. Samma principer gäller alltså när du ska köra klinkers, men den här, den klarar inte det, så den kan du glömma. Lycka till, var noggrann, så funkar det här jättebra. Se till att skruva fast plattan innan du borrar så att du inte gör illa dig.